Hej på er! Grattis Kickan, Ingrid och Siv som gissade rätt på den låt som jag tänker spela på lördag. Det är dessutom en låt önskad av Siv Jönsson som heter Save the Last Dance for Me. Jag sa ju att det skulle ju inte vara så svårt att gissa. Lördagen efter blir det betydligt svårare, förmodar jag. Det handlar om en låt som Willie Nelson och Ray Charles gör som duett och som handlar om något som finns i himlen. Och här är det 7 till antalet. Och så kommer de från Spanien. Är det någon som vet så blir det en guldstjärna. Lycka till. Vi ses.